Lektion 1. Reseplanering. Om vi ska börja planera för den här resan tror jag att vi först måste bestämma oss för datum. Absolut. Det är avgörande att välja datum som fungerar för oss båda och möjliggör korrekta arrangemang. Ja, och vi bör överväga väderförhållandena för vår destination också. Det är en bra poäng. Vi skulle inte vilja hamna mitt i en storm eller extrem värme. Exakt. När vi har satt datumen kan vi titta på boende och aktiviteter. Jag är glad över att utforska våra alternativ. Det finns så mycket att tänka på. Ja, och vi bör också kontrollera om det finns lokala evenemang som händer under vår vistelse. Bra idé. Att delta i lokala festligheter kan verkligen förbättra vår upplevelse. Låt oss göra en lista över potentiella datum och börja begränsa den. Lektion 2. Engelska bedömning. Englis sa att det var bra att fortsätta med projektet. Det är fantastiskt att höra. Ja, jag var lättad över att få ett positivt svar. Fanns det några villkor för det? Inte riktigt. De ville bara se till att vi uppfyller alla nödvändiga krav. Det är bra. Det betyder att vi är på rätt väg och kan gå vidare utan några större bekymmer. Absolut. Jag tror att det här är en fantastisk möjlighet för oss att visa upp vår förmåga. Ja, och jag är spännande att se hur vårt hårda arbete kommer att uppmärksammas i slutändan. Låt oss fortsätta med detta momentum och fokusera på att leverera vårt bästa. Jag håller med. Med tydlig kommunikation och engagemang kan vi nå våra mål. Här är ett framgångsrikt projekt framför oss. Lektion 3. Hantera stress. Jag kan relatera till känslan av att vara överväldigad ibland. Det kan vara ganska utmanande. Har du testat någon teknik för att hantera det? Jag letar alltid efter effektiva strategier. Ja, jag har upptäckt att träning av mindfulness och djupandningsövningar verkligen kan hjälpa. Det låter fördelaktigt. Det är otroligt hur bara några minuter kan göra så stor skillnad. Absolut. Jag försöker också ta regelbundna pauser för att rensa tankarna när jag känner mig stressad. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att gå undan för en stund kan ofta ge ett nytt perspektiv. Ja, och fysisk aktivitet hjälper också. Att gå en promenad kan verkligen lyfta mitt humör. Jag håller med. Att komma ut och röra på sig kan göra underverk för ens mentala tillstånd. Låt oss dela med oss av våra favorittekniker och stödja varandra i att hantera stress. Lektion 4. Hantera utgifter. När det kommer till budgetering undrar jag ofta över vilken typ av utgifter man ska följa noga. Ja, vilken typ av utgifter tycker du är viktigast? Som att äta ute eller köpa saker du inte behöver? Exakt. Att äta ute kan snabbt öka, särskilt om det blir en frekvent vana. Absolut. Det är lätt att spendera för mycket när man äter ute utan en tydlig plan. Det är därför jag försöker begränsa mina restaurangbesök och fokusera på att laga mat hemma oftare. Det är en smart strategi. Att laga mat hemma kan vara hälsosammare och spara pengar i längden. Ja, men jag tycker också att det är viktigt att unna sig själv ibland. Balans är nyckeln.
Jag håller helt med. Att hitta den balansen mellan att njuta av livet och att vara ekonomiskt ansvarig är avgörande. Låt oss fortsätta dela tips om hur vi hanterar våra utgifter mer effektivt. Lektion 5. Säkerhet för säkerhetsbälten. Vad är det, officer? Jag trodde inte att jag gjorde något fel. Fru, du spände inte fast ditt säkerhetsbälte, vilket är ett allvarligt säkerhetsbrott. Och jag är så ledsen. Jag måste ha glömt i brådskan att sätta mig i bilen. Det är viktigt att alltid spänna fast, eftersom det kan rädda ditt liv vid en olycka. Du har helt rätt. Jag förstår betydelsen av att använda bilbälte nu. Bra. Det är en enkel åtgärd som gör en enorm skillnad för att garantera din säkerhet. Jag ska se till att dubbelkolla mitt säkerhetsbälte från och med nu. Det är ett smart beslut. Säkerhet ska alltid ha högsta prioritet när du kör. Tack för påminnelsen. Jag uppskattar ditt engagemang för att hålla alla säkra. Lektion 6. Håll dig aktiv. Hej, hur har du varit aktiv den senaste tiden? Hej. Med de flesta anläggningar stängda har jag blivit kreativ med mina träningspass hemma. Det är fantastiskt att höra. Jag tycker att kroppsviktsövningar och onlinekurser kan vara riktigt effektiva. Absolut. Jag har också gått långa promenader i grannskapet för att hålla mig aktiv. Det låter uppfriskande. Frisk luft och rörelse kan göra underverk för ditt humör. Ja, det är ett trevligt sätt att rensa tankarna och få lite träning samtidigt. Jag har gjort detsamma. Det håller mig motiverad och hjälper mig att känna mig kopplad till naturen. Exakt. Låt oss planera ett träningspass tillsammans snart. Det ska bli kul. Jag skulle älska det. Det är alltid roligare att träna med en kompis. Lektion 7. Resebeslut. Vad föreslår du då? Ska jag tillbringa mer tid i färre länder för att verkligen suga in kulturen? Det låter som en smart idé. Att fördjupa sig på några platser kan leda till rikare upplevelser. Exakt. Istället för att rusa genom flera destinationer vill jag verkligen uppskatta vad jag är. Ja, och att spendera mer tid i ett land gör att du kan få bättre kontakt med lokalbefolkningen. Det är sant. Jag skulle älska att lära mig deras seder och kanske till och med ta upp lite av språket. Absolut. Att engagera sig i kulturen kan göra dina resor mycket mer meningsfulla. Låt oss utforska vilka länder som skulle vara idealiska för en sådan uppslukande upplevelse. Stor. Jag ser fram emot att upptäcka möjligheterna tillsammans. Jag också. Det här kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Lektion 8. Visumhantering. Hur lång tid tar det att behandla visumet? Det tar vanligtvis runt 30 minuter, men det kan variera beroende på kontorets arbetsbelastning. Det är vettigt. Jag antar att hektiska tider kan leda till längre väntetider. Absolut. Det är alltid en bra idé att komma tidigt ifall det blir förseningar. Ja, jag skulle inte vilja missa ett viktigt möte på grund av långsam bearbetning.
Exakt. Att vara förberedd kan hjälpa till att minska stress under ansökningsprocessen. Jag kommer att se till att samla alla mina dokument i förväg för att undvika problem. Det är ett smart drag. Att ha allt klart kan göra processen mycket smidigare. Jag uppskattar råden. Det är alltid bättre att vara överförberedd än underförberedd. Lektion 9. Ta itu med bekymmer. Vi bör vara redo att ta itu med eventuella problem eller invändningar de kan ha angående vårt förslag. Ja, att förutse frågor kan hjälpa oss att presentera vårt ärende mer självsäkert. Exakt. Genom att förstå deras perspektiv kan vi skräddarsy våra svar effektivt. Och att vara förberedd visar att vi respekterar deras åsikter och menar vårt projekt på allvar. Absolut. Det är viktigt att skapa en öppen dialog där de känner sig bekväma med att dela med sig av sina tankar. Ja, jag tror att vi genom att göra det kan främja förtroende och samarbete. Låt oss brainstorma några potentiella farhågor de kan väcka och hur vi kan motverka dem. Det låter som en bra plan. Ett proaktivt förhållningssätt kommer att stärka vår position. Jag är glad att vi är på samma sida. Det är avgörande för framgången för vårt förslag. Lektion 10. Rökningsregler. Det är oroande att tänka på farorna med rökning. Det påverkar verkligen så många liv negativt. Jag håller helt med. Rökning bör förbjudas på offentliga platser för att skydda även icke-rökare. Exakt. Passiv rökning utgör allvarliga hälsorisker för dem som inte ens röker. Ja, och många människor är omedvetna om de långsiktiga effekter som rökning kan ha på deras hälsa. Jag tror att det är viktigt att öka medvetenheten. Utbildning kan leda till bättre val. Definitivt. Även om vissa kan motstå dessa förändringar är fördelarna med en rökfri miljö obestridliga. Så småningom skulle jag vilja se en värld där rökning inte längre är en vanlig praxis. Det skulle vara en betydande prestation för folkhälsan. Absolut. Det handlar om att skapa en hälsosammare framtid för alla. Lektion 11. Transportalternativ. Ja, det finns taxibilar och samåkningstjänster som Uber tillgängliga i staden. De är ofta bekvämare än kollektivtrafik, särskilt för sena utflykter. Exakt. Jag tycker att samåkning kan spara tid och erbjuda en bekvämare upplevelse. Dessutom kan du enkelt dela priset med vänner, vilket gör det överkomligt. Det är en bra poäng. Det är trevligt att ha alternativ som passar olika behov och budgetar. Ja, och den extra bekvämligheten med att boka en resa genom en app är så användbar. Absolut. Det gör det mycket lättare att ta sig runt, särskilt i okända områden. Jag håller med. Jag tror att dessa tjänster har förändrat hur vi navigerar i städer. Helt klart. Jag är glad att vi har dessa alternativ tillgängliga för oss. Lektion 12. Möbelshopping. Hej, jag har letat efter några prisvärda möbler. Har du haft tur på sistone? Ja, jag hittade faktiskt några bra erbjudanden på en lokal second hand-butik. Du borde kolla upp det. Det låter lovande.
Sparsamhetsbutiker har ofta unika artiklar till mycket lägre priser. Exakt. Dessutom är det roligt att leta efter dolda pärlor som kan ge ditt hem karaktär. Jag älskar tanken på att hitta något unikt som inte alla andra har. Ja, och det är också ett hållbart val, eftersom du återanvänder föremål istället för att köpa nytt. Det är en bra poäng. Jag ska definitivt göra en resa dit i helgen. Jag tror att du kommer att bli positivt överraskad av vad du kan hitta. Jag ser fram emot det. Låt oss se om vi kan hitta något tillsammans. Lektion 13. Smyckeshoppning. Jag har funderat på guld- och silversmycken på sistone. Det är ett så klassiskt val. Ja, och det finns en härlig frisör i gallerian som också säljer vackra smycken. Verkligen. Det är en fantastisk kombination. Du kan klippa dig och shoppa accessoarer samtidigt. Exakt. De har ett fantastiskt urval, och priserna är också rimliga. Jag älskar idén att stödja lokala företag och samtidigt hitta unika föremål. Absolut. Dessutom kan smycken verkligen lyfta vilken outfit som helst och få den att kännas speciell. Jag håller med. Jag tror att jag ska titta in efter min nästa frisyr för att kolla in deras kollektion. Du kommer inte ångra det. Det är alltid trevligt att unna sig något vackert. Jag är spänd på att se vad de har. Det är alltid kul att hitta nya tillbehör. Lektion 14. Saknat bagage. Jag är ledsen att höra att ditt bagage saknas. Det måste vara så frustrerande. Ja, det är det verkligen. Kan du beskriva ditt bagage så att vi kan hjälpa till att spåra det? Säker. Det är en mörkblå resväska med en ljusgul etikett fäst på handtaget. Det är en användbar detalj. Hade du några unika klistermärken eller markeringar på den? Ja, jag har ett par reseklistermärken från platser jag har besökt, som kan hjälpa till att identifiera det. Stor. Dessa uppgifter kan göra det lättare för personalen att hitta din väska. Jag hoppas att de hittar det snart. Jag har några viktiga saker inuti. Jag är säker på att de kommer att göra sitt bästa för att få tillbaka det snabbt. Tack för ditt stöd. Det hjälper verkligen i denna stressiga situation. Lektion 15. Trädgårdsdrömmar. Jag tycker att det skulle vara otroligt att ha färskvaror från min egen trädgård. Det låter som en så givande upplevelse. Att odla sin egen mat kan vara mycket tillfredsställande. Absolut. Jag älskar tanken på att veta exakt var min mat kommer ifrån. Ja, och det är ett bra sätt att se till att allt är ekologiskt och fräscht. Jag har undersökt vilka grönsaker och örter som skulle vara bäst att börja med. Det är smart. Några lättodlade alternativ är tomater, paprika och basilika. Jag kan inte vänta med att börja plantera. Det skulle vara trevligt att använda mina egna ingredienser i matlagningen. Helt klart. Dessutom kan trädgårdsarbete vara en avkopplande hobby som förbinder dig med naturen. Jag håller med. Det är ett underbart sätt att tillbringa tid utomhus samtidigt som du är produktiv. Lektion 16. Kreativt skrivande. Jag har hört att hon tänkte på historier på natten. Det låter som ett bra sätt att väcka kreativitet.
Ja, hon skulle skriva ner dem och fånga hennes idéer innan de smet iväg. Det är intressant hur inspiration kan slå till när som helst, särskilt i nattens tysta. Absolut. När hon var 18 började hon sälja dikter, vilket är ganska imponerande. Det visar på mycket talang och beslutsamhet att dela sitt arbete med andra. Ja, det är fantastiskt hur skrivande kan vara både ett personligt utlopp och ett sätt att få kontakt med människor. Jag beundrar hennes engagemang för sitt hantverk. Det krävs mod att lägga ditt arbete där ute. Definitivt. Varje del hon delar är en del av hennes berättelse och erfarenhet. Jag skulle gärna höra några av hennes dikter. Jag slår vad om att de är vackra. Lektion 17. Söta godsaker. Ibland köper jag även glass eller yoghurt när jag är klar i köttavdelningen. Det låter som en läcker njutning att belöna dig själv efter shopping. Absolut. Det är ett trevligt sätt att svalka sig, särskilt under varmt väder. Ja, och det finns så många smaker att välja mellan. Det gör det roligt. Jag älskar att testa nya kombinationer, speciellt när de har säsongsbetonade smaker. Det är en bra idé. Det håller saker spännande och gör varje resa unik. Dessutom är det ett trevligt sätt att balansera de hälsosamma valen med en söt överseende. Exakt. Det handlar om att njuta av livet samtidigt som man gör medvetna val. Jag tycker att vi ska planera en shoppingtur tillsammans. Jag skulle gärna dela lite glass med dig efteråt. Lektion 18. Rengörande glädje. Ska jag slänga allt jag inte behöver? Ja, men behåll det som ger dig glädje. Det är den viktigaste delen av dekluttering. Jag håller helt med. Det är otroligt hur mycket saker vi samlar på oss över tiden som inte längre tjänar oss. Exakt. När du rensar bort det onödiga skapar du utrymme för de saker som verkligen betyder något. Jag har ofta svårt att skilja mig från vissa saker, även om de inte ger mig lycka längre. Det är förståeligt. Ibland är minnen knutna till dessa saker. Ja, det är som att släppa en bit av ditt förflutna, vilket kan vara tufft. Men tänk på det så här. Att bara behålla det du älskar kan förbättra ditt boende och ditt humör. Du har rätt. Jag kommer att fokusera på det som ger mervärde till mitt liv och släppa resten. Lektion 19. Reseplaner. Jag kan föreställa mig vart du ska åka för denna resa. Det låter spännande. Jag åker till vårt avdelningskontor i Bergen för några dagars träning. Det är jättebra. En förändring av landskapet kan vara uppfriskande, särskilt på en vacker plats. Absolut. Jag ser fram emot både träningen och chansen att utforska området lite. Det låter som den perfekta blandningen av arbete och äventyr. Ja, och jag har hört att utsikten där är hisnande, vilket bidrar till upplevelsen. Se till att ta några bilder. Jag vill gärna se hur det ser ut. Definitivt. Jag kommer att dela mina favoriter med dig när jag är tillbaka. Jag kan inte vänta med att höra om din resa och allt det intressanta du lär dig. Lektion 20. Uppdatering av förlorade föremål. Ja, efter några dagar ringde de och meddelade att de hade lokaliserat den. Det är en sådan lättnad.
Det är alltid stressigt när något viktigt försvinner. Absolut. Jag var orolig att jag aldrig skulle se den igen, men tack och lov hittade de den. Jag är glad att det löste sig. Vad sa de om hur den försvann? De nämnde att det var felplacerat på en annan avdelning, vilket var lite förvånande. Det kan hända, särskilt på livliga platser. Jag är bara glad att du fick tillbaka den. Jag också. Det var några stressiga dagar, men jag lärde mig att vara mer försiktig med mina tillhörigheter. Det är en bra take av dig. Ibland behöver vi sådana upplevelser för att påminna oss. Absolut. Jag kommer definitivt att vidta extra försiktighetsåtgärder framåt. Lektion 21. Festivalkul. Clowner, dansare och musiker ger verkligen liv till festivaler, eller hur? Ja. Deras energi är smittsam och tillför så mycket glädje till firandet. Och det kan också finnas andra tävlingar som talangshower eller spel för barn. Exakt. Det är ett bra sätt att engagera samhället och få alla att känna sig inkluderade. Jag älskar hur festivaler kan visa upp lokala talanger och kultur genom dessa föreställningar. Absolut. Det är ett vackert sätt att fira kreativitet och föra människor samman. Dessutom får de livfulla kostymerna och dekorationerna att allt känns så festligt. Ja. Varje element bidrar till en livlig atmosfär som alla kan njuta av. Jag kan inte vänta på nästa festival. Det är alltid en höjdpunkt på året. Lektion 22. Familjestöd. Han har tagit min bror på fisketur, vilket är en fantastisk upplevelse för dem. Det låter underbart. Fiske kan verkligen föra människor samman och skapa bestående minnen. Ja, och han tar mig också till arenan för att åka skridskor, vilket alltid är kul. Vad kul! Skridskoåkning är en sådan glädjefylld aktivitet, och det är också bra för att bygga färdigheter. Absolut. Dessutom hjälper han min syster att skriva sina uppsatser, vilket visar att han är stöttande över hela linjen. Det är fantastiskt. Att ha någon att stödja sig på för akademiker kan verkligen öka självförtroendet. Det är trevligt att se hur han bidrar till alla våra intressen och behov. Ja, den typen av stöd gör en enorm skillnad i familjens dynamik. Jag känner mig lyckligt lottad som har någon som honom i våra liv som bryr sig så mycket. Lektion 23. Projektets framgång. Hur blev det övergripande projektet till slut? Det blev bättre än jag förväntat mig, och jag är verkligen stolt över resultatet. Det är fantastiskt att höra. Vad tror du bidrog till dess framgång? Jag tror att lagarbetet och samarbetet gjorde en enorm skillnad för att nå våra mål. Absolut. När alla jobbar tillsammans leder det ofta till fantastiska resultat. Ja, och tydlig kommunikation under hela processen hjälpte oss att hålla rätt spår. Jag kan tänka mig. Det är alltid givande att se hårt arbete löna sig på ett så positivt sätt. Definitivt. Jag har lärt mig mycket av den här erfarenheten som jag kan tillämpa på framtida projekt. Det är den bästa delen. Varje projekt är en möjlighet att växa och förbättras. Lektion 24. Hitta vägbeskrivningar.
Hur vet jag vilken jag ska ta när jag tittar på busschemat? Du måste hitta destinationen som listas bredvid busslinjerna. Det är din guide. Och jag förstår. Som jag ska till centrum bör jag leta efter den specifika rutten. Exakt. Varje bussnummer motsvarar en annan plats, så det är viktigt att kontrollera noggrant. Det är vettigt. Jag uppskattar din hjälp. Navigering i kollektivtrafiken kan vara förvirrande. Inga problem. Kom bara ihåg att dubbelkolla tiderna också. De kan variera under dagen. Bra tips. Jag ska se till att planera i förväg för att undvika långa väntetider på stationen. Ja, lite förberedelser räcker långt för att göra resandet smidigare. Jag känner mig mer säker på att ta bussen nu. Tack för att du guidar mig. Lektion 25. Reseval. Jag har också en skoter som jag använder för att resa runt i stan. Det är så bekvämt. Det är häftigt. Skotrar är ett roligt och effektivt sätt att ta sig runt. Ja, och jag tog en helikoptertur en gång, vilket var en helt annan upplevelse. Det låter spännande. Hur var det att se allt från himlen? Det var hisnande. Utsikterna var otroliga och det gav mig ett nytt perspektiv på landskapet. Jag kan bara föreställa mig. Flygresor låter dig verkligen uppskatta världens skönhet från ovan. Exakt. Jag skulle älska att åka på en annan helikoptertur någon gång. Det var en sådan spänning. Det skulle vara fantastiskt. Låt oss hålla utkik efter möjligheter att göra det igen. Definitivt. Det är alltid kul att lägga till lite äventyr på våra resor. Lektion 26. Äventyr väntar. Den här resan kommer att bli ett äventyr. Jag kan redan säga. Absolut. Att resa är alltid fullt av överraskningar och nya upplevelser. Ja, jag älskar spänningen av att inte veta vad som väntar. Det är det som gör varje resa unik och minnesvärd. Jag håller med. Oavsett om det är att testa ny mat eller träffa nya människor finns det alltid något att upptäcka. Exakt. Varje plats har sin egen charm och historier att berätta. Jag ser verkligen fram emot att skapa nya minnen på denna resa. Jag också. Låt oss omfamna äventyret och se vart det tar oss. Ja, här kommer nya upplevelser och oförglömliga stunder. Lektion 27. Omfamna skillnader. Men vad händer om folk inte håller med mig i detta ämne? Alla har olika åsikter, och det är helt normalt. Det är en del av att vara människa. Ja, jag förstår det, men det kan vara utmanande att navigera i dessa skillnader. Absolut. Det är viktigt att lyssna och respektera andras åsikter, även om du inte delar dem. Jag håller med. Att delta i sunda diskussioner kan leda till större förståelse. Exakt. Det handlar om att hitta en gemensam grund samtidigt som man uppskattar olika perspektiv. Jag tror att omfamning av dessa olikheter kan berika våra samtal och upplevelser. Definitivt. Det är det som gör livet så intressant och dynamiskt.
Jag kommer att ha det i åtanke när jag närmar mig diskussioner i framtiden. Lektion 28. Flytta runt. Jag gillar verkligen att röra mig från plats till plats. Det håller saker spännande och fräscha. Det låter underbart. Det måste vara fantastiskt att utforska nya områden och träffa olika människor. Absolut. Mina vänner bor i en mysig stuga vid en sjö och att besöka dem är alltid en fröjd. En stuga vid en sjö låter idylliskt. Jag kan föreställa mig att utsikten måste vara fantastisk. Ja, det är en fridfull flykt från staden och det finns så många utomhusaktiviteter att njuta av. Det låter perfekt för avkoppling. Vad brukar du göra när du besöker dem? Vi går ofta på vandring eller bara sitter vid vattnet och njuter av naturens skönhet. Dessa ögonblick måste vara så föryngrande, speciellt omgivna av sådan naturlig skönhet. Definitivt. Jag älskar känslan av att vara bortkopplad från vardagens liv och rörelse. Lektion 29. Familjematlagning. Huset doftar gott. Det är alltid inbjudande när måltider tillagas. Jag vet. Vi hjälper mamma i köket, och det är en så underbar upplevelse att knyta kontakter. Ja, jag skalar grönsakerna medan hon sköter matlagningen. Det känns som teamwork. Exakt. Att laga mat tillsammans fyller inte bara huset med läckra dofter utan skapar också bestående minnen. Jag älskar hur vi kan dela historier och skratt medan vi lagar mat. Det gör verkligen processen njutbar, och måltiderna smakar ännu bättre på grund av det. Absolut. Det är något speciellt med att äta mat som vi alla har hjälpt till att skapa. Ja, det ger en personlig touch som gör varje måltid mer meningsfull. Jag kan inte vänta på vår nästa familjemiddag. De är alltid höjdpunkten i min vecka. Lektion 30. Hitta en restaurang. Jag har en idé. Låt oss hitta en restaurang i närheten medan vi väntar på vårt flyg. Det låter som en bra plan. Förhoppningsvis går vårt flyg snart och vi kan njuta av en god måltid. Ja. Det skulle vara ett perfekt sätt att fördriva tiden och tanka upp innan du reser. Jag håller med. Dessutom är det alltid en spännande del av varje resa att prova det lokala köket. Exakt. Låt oss leta upp några högt rankade platser i närheten. Jag vill få ut det mesta av vår tid. Bra idé. Jag älskar att upptäcka nya restauranger och deras unika rätter. Jag också. Jag ser fram emot detta lilla kulinariska äventyr innan vi går ombord. Låt oss se till att ta några bilder på vår mat att dela senare. Absolut. Det ska bli kul att fånga de läckra ögonblicken vi upplever tillsammans.